En era kommer mot sitt slut. Nej, jag skojar. Hej allihopa. Eller ja, allihopa och allihopa. Ni är 19 000 men det är under 1000 som tittar. Och med tanke på det kommer den här kanalen nu hädanefter att vara inaktiv. Kanalen kommer inte tas bort. Kanalen kommer ha kvar alla sina videor. Men jag kommer hädanefter att göra de här dagsvloggarna på Philip Winterjoe istället. Det ligger redan uppe än där i detta nu från guldtuben. Så från och med den så kommer dagsvloggarna att komma där. Min vän Jakob gav mig ju det tipset att det är bättre att mergea de här två kanalerna, eftersom att det knappt kommer så mycket videor på den här kanalen och att det knappt är folk som faktiskt tittar på den här kanalen. Så då är det bättre att bara köra på den andra. Så ja, Philip Winterjoe heter den. Det finns länk i beskrivningen. Så vill ni fortsätta se mitt fula face så är det bara att gå in där. Det är inget farväl. Vi kör bara på den andra kanalen. Ses där. Den här kanalen är ändå så fucked nu. Jag har misskött den. Den andra blir bättre. Hej då.